Så jag har under flera år närmat mig detta med kanalisering och också mött en varelse, det närmsta man kan uttrycka den här människan är alltså känslan utav den här människan som jag har givit namnet Roja är att det är en väldigt spirituellt utvecklad människa som på många sätt inte är behäftigad med de könsroller vi besitter i vårt samhälle. Och den här personen känns mer som en kvinna, men det är som att den rollbesättningen kvinna-man som vi har djupt rotad i vårt samhälle inte det är inte applicerbart riktigt. Utan det här känns som en kvinna utifrån min perception, men kan lika gärna vara en man. Men för mig så känns det mer bekvämt att beskriva Roja som en kvinna. Och det som har kommit till mig är att Roja befinner sig i ett samhälle där våra tidslinjer egentligen separerades vid tidpunkten för andra världskriget i vår upplevelse på vår tidslinje. Och att deras historia fram tills dess på många sätt var helt överensstämbar med vår egen. Så de hade också ett första världskrig som utspelade sig på liknande sätt. Naturligtvis var det, inramningen var ju annorlunda, men tittar vi på impacten det gjorde så var det liknande, det stämmer överens väldigt väl. Det de valde att göra när andra världskriget började så att säga initieras eller började bli verklighet, det var att man valde ett enande istället för fortsatt polarisering. Så den världen som Roja nu befinner sig i är resultatet av en parallell tidslinje med våran, men ur perspektivet att de valde fred, de valde ett enande. De valde att inte längre polariseras och sättas och grupperas mot varandra. Utan Rojas samhälle är helt enkelt ett resultat av ett annat fokus, där vi här väljer att fokusera på överlevnad, där vi väljer att fokusera på att på något sätt lyfta oss många gånger på andras bekostnad, så existerar inte det tankesättet i Rojas värld, i Rojas samhälle. Utan där är det en självklarhet att det är så det ska fungera. Att samhället och människorna där i är enade mot ett gemensamt fokus. Ett gemensamt fokus som syftar till att varje individ, men också kollektivet, ska frodas. Och alla beslut man tar, allt utvecklingsarbete man gör, har det fokuset. Att allting ska bli bättre, helheten ska bli bättre. Tittar vi på hur vi själva bedriver vårt samhälle
så är vi väldigt grupporienterade. Att den här gruppen ska få det bättre. Den här gruppen ska få mer tillgångar. Och det sker allt som oftast på bekostnad av en annan grupp. Men i Rojas värld så är det inte på det viset. Och Roja är på många sätt ungdomlig i sin presentation. Men hon är också otroligt vis. Det är som att detta med spirituell mognad och andlig utveckling, eller vad man nu vill kalla det, är ett sådant fundament i deras liv att det är en del av deras varande. Att den här spirituella mognaden de kan liksom inte fungera utan den. Du är på något sätt så har du det med dig. Precis som vi har med oss att kanske konkurrera med andra, så har de att de är hållna. Och det här är en attityd och ett sätt att vara på som genomsyrar allt. Det genomsyrar interaktionen med andra människor. Det genomsyrar samhällets interaktion med individer. Att allting är av godo. Precis allting. Och det är som att man befinner sig i ett varande där man inser att man kan inte ha det bättre än den svagaste länk. Alltså kedjan blir inte starkare än den svagaste länk. Och det här är så djupt rotat i hela deras varande faktiskt. Så djupt. Och det här sättet att se på sig själv, att se på samhället och se på hela civilisationen har gjort att de, trots att de befinner sig rent tidsmässigt på samma plats som vi gör, så har deras teknologiska utveckling accelererat långt bortom vår egen. Åtminstone på kollektiv basis. Inom vissa skyddade och många gånger hemliga projekt så finns det naturligtvis även i vår tidslinje avancerad teknologi. Men den är inte kollektivet till gagn, utan man har som primärt fokus här att dra nytta av den för sin egen grupp, om det så är ett land eller om det är en annan fraktion utav vad det än må vara. Och i Rojas samhälle så finns det naturligtvis tillgång till destruktiv teknologi, men det finns inget incitament att nyttja den här. För att det skulle ju vara destruktivt för alla, för helheten. Och det finns inte den typen av incitament. Det finns inte det. Utan man har helt enkelt valt genom förståelse att ett enande är det som gagnar mest. Så all teknologi, alla uppfinningar, allting, även om det också finns en destruktiv sida utav teknologin, så väljer man helt enkelt att utnyttja den positiva sidan av det. Det andra finns inte med för att det helt enkelt skulle vara destruktivt. Och det finns ingen anledning att vara destruktiv i ett samhälle som håller dig. Där långsiktig överlevnad, alltså långsiktig framgång, långsiktig
Ett långsiktigt borgande för individens fullbordande är i fokus. Det finns ingen anledning att förstöra någonting då. Och i Rojas värld så ligger ett fokus mycket mer på att utveckla sig själv, att nå sin fulla potential, att kunna bidra med sig själv fullt ut. Än på att hävda sig själv och lyfta sig själv relativt till andra. Rojas samhälle bygger på förståelsen att alla är unika. Att alla är unika tillskott till helheten. Och som samhälle och som stödfunktioner så gör man allt för att lyfta fram den här unikheten. För att unikheten är det som ger näring åt helheten. Det finns inget tvivel om det i Rojas värld och i Rojas samhälle, utan allting, all utbildning, all strukturerad inlärning handlar om att var och en ska få komma ut ur sig själva och bidra på det sättet som kallar en. Och man gör det möjligt, man finner det ömsesidiga utnyttjandet där individen får leva i sin maximala potential samtidigt som man har ett så pass flexibelt och öppet samhälle att man ger utrymme för individen att bidra på sitt unika sätt. Och det här får allt att accelerera. Allt. Roja är alltså kärleksorienterad och deras syn på kärlek skiljer sig också från alltså man måste ju ge våran tidslinje, vårat samhälle bjuder ju på ett väldigt brett spektrum av definitioner, väldigt brett spektrum av upplevelser. Och på något sätt så kan det infinna sig en viss fascination över vårt sätt att leva från deras sida så att säga. Även om lite som när vi går på cirkus eller när vi ser människor som är väldigt extrema åt något håll, att vi kan fascineras av det. Inte av den anledningen att vi vill leva som dem eller ta del av deras livsresa som vår egen, utan mer från perspektivet att vi fascineras. Och de har ju sin historia. Rojas samhälle har sin historia. De har upplevt alla de här sakerna som vi har upplevt. Men där vi valde att återigen gå in i polarisering, att gå in i krig, där valde de alltså att enas. Att sätta upp riktlinjer globalt för sin civilisation över hur vill vi var och en leva våra liv? Hur vill vi få våra behov tillgodosedda? Och sen så strävar de kollektivt efter det. För de vet att de individuella behoven, när de tillgodoses, de grundläggande behoven tillgodoses,
så nås också potentialen för deras fullkomlighet, deras individuella fullkomlighet. Och genom den individuella fullkomligheten så uppnås en kollektiv fullkomlighet. Vår resa i vår värld, i vårt samhälle, bjuder på en annan upplevelse där extremerna på skalan är betydligt mer åtskilda. Det finns betydligt mer sträcka mellan ändpunkterna på skalan i vår värld. Det vi inte upplever kollektivt i vår värld, som de gör i sin, är det harmoniska tillståndet över hela skalan. Då deras skala på många sätt är mer... Alltså deras extremer är inte lika extrema som våra extremer. Men deras resa handlar mycket mer om en inre resa, ett fullbordande av resan som människa, som unik varelse, som en unik representation utav källan. En unik representation av varandet och medvetandet som kanaliseras genom dem, likväl som den kanaliseras genom oss. Men vi hålls nere, vi hålls liksom på mattan på ett annat sätt. Där lyfts individen och därigenom kollektivet. Här trycks många gånger individen ner och därmed hålls också kollektivet i nästan en bizarr Ja, det är på många sätt bisarrt att iaktta hur vi i vår värld hålls nere. Vi har precis samma potential. Precis samma. De skiljer sig inte i Rojas värld mot oss rent biologiskt. Det är klart att de sen på de här 60, 70, 80 åren har utvecklats och därigenom har ju också den biologiska varelsen utvecklats för att de har fokuserat på andra saker. Där vi kanske har fortsatt att försöka utveckla vårat mind, så har de istället utvecklat sin spirituella sida. Och det ger ju vissa skillnader, men inte biologiskt, utan det är mer kanske psykologiskt. Och det psykologiska arvet som barn får ifrån sina föräldrar när föräldrarna befinner sig i en annan kontext. Det är mer på det kulturella planet, skulle man kunna säga, än på något annat plan. Och när jag har varit i djup kontakt med Roja så har jag kunnat uppleva deras samhälle. Och jag har kunnat vandra runt i deras samhälle som också vi kan finna uttryck för i vår värld genom sägner och sagor, till viss del science fiction och inte minst kanske den värld som man i fiktion och legender beskriver som Atlantis. Men Atlantis tidigare är en svunnen civilisation som också innehöll polarisering på ett plan som till viss del motsvarar den polarisering vi ser i vårt samhälle. Jag ska faktiskt ge mig på ett försök här och jag blir ofta väldigt, väldigt självmedveten, speciellt sittande så här framför kameran som jag nu väljer att prova.
Och jag hade allra helst velat ha en ögonbindel för att få det helt mörkt. Det gör att jag kan djupare slappna av. Men vi ska se hur detta går. Så om jag nu ska gå en rundtur i detta landskap, så där jag befinner mig nu så kan jag se att marken där jag vandrar är den har en struktur så som om den vore stensatt med slipad sten. Ungefär som ett marmorgolv i ett modernt badrum. Och det saknas de här skarvarna som utgör våra plattor. Utan här är det finns som skarvar, men de är längsgående. Och det är som att det finns 3 rader, men raderna de är längsgående. Så där jag står just nu och tittar framåt så är det som att de här raderna går i längdriktningen. Och det finns inga skarvar i längdriktningen, men däremot på bredden så finns det skarvar. Så det är som att man har rullat ut långa banor med sten. Eller med det här, sten. Och så är det då 3 stycken. Och där jag står så är det, jag skulle säga att det är 2,5 meter brett. Så det är som en trottoar, men det är inte som våra trottoarer. Utan det här är mer, om man tittar på kanterna, så är det upphöjt. Det är som att själva trottoaren är något nedsänkt. Jag skulle säga att det är ungefär 1,5-2 decimeter kant i liknande väldigt släta material som gångytan är gjord av. Så det är som att det är en trottoar, väldigt slät som sagt. Och den är ljus. Jag skulle vilja beskriva den som en ljus typ av sten, en ljus typ av marmor. Men mer, den har inte den strukturen riktigt som marmor har. Utan det är mer homogen. Och när jag går ut med den här, när jag går på den här, så och jag blickar ut, höjer blicken och tittar ut, så är det ett otroligt vackert landskap. Och där jag befinner mig så är det är som att det finns en nästan som en harmonisk det är som att det är en gudomlig harmoni över det. Det är så otroligt. Alltså det finns ingenting att sakna. Det är så otroligt vackert. Det är så otroligt. Det är som att naturen har fått manifestera sig i sin fulla potential, i sitt fulla kärleksuttryck.
Och det är otroligt vackert. Och precis där jag står, när jag vänder mig till vänster, så är det upphöjt. Det är som att jag står på som att den här trottoaren eller vägen, transportvägen som jag befinner mig på, att den är upphöjd. Och att den vilar på nästan som ett mjukt berg, en mjuk kulle. Och alldeles intill vägen så är det ett vattenfall som alltså det är inte ett våldsamt vattenfall, det är som ett mjukt vattenfall som där vattnet på vägen ner, alltså när det faller ner, så dämpas det dämpas på sin väg ner och faller mjukt ner i sin källa. Och det skapar det är inte på något sätt vrålande som ett stort vattenfall kan vara hos oss, utan det är mer som ett lugnande ljud. Och det är som att ljudet överensstämmer med det vackra i det. Det är som att det är så här, Och jag ser hur det här vattnet som har landat där nere bildar som en bäck som rinner vidare mot horisonten, och det är som att det är öppna fält runt om. Och jag ser också en mörk, vacker träbro som kanske är 4-5 meter lång. Och kanske 100 meter bort från där jag står och längre ner då. Och också så är otroligt vacker. Det är som att det finns en intention bakom. Men jag kan inte se hur det här är människoskapat. Någonting säger mig att det finns arkitekter, någon arkitekt, det finns en mänsklig interaktion med det, men det är ändå som att den mänskliga interaktionen handlar mer om att möjliggöra för naturen och miljön att manifesteras i sin fullkomlighet, snarare än att kontrolleras. Det är som att man vill skapa ett vackert landskap, och det är på något sätt det vackra som är mallen. Och så fyller naturen den här mallen. Lite som att låta Jag skulle säga att det här området jag befinner mig i är ett slags rekreationsområde. Det är hit vi går när vi vill möta naturen, när vi vill återkoppla till det grundläggande, när vi vill tanka på gudomlig harmoni, där vi kan omslutas av skapelsen, där vi kan njuta
av planetens förmåga. I våra områden där vi, så att säga, där civilisationen har sin kärna, den är mycket mer förädlad, eller alltså mycket mer tilltalande på andra plan. Där handlar det om bekvämlighet, där handlar det om effektivitet på många sätt. Det handlar om för människor att mötas, att ta hand om sig själva, att mötas och bidra i sin fulla potential. Och även här är det släta ytor. Det är väldigt rent. Och det är som att den här gångvägen som jag vandrade på ut i landskapet, att det materialet, den känslan av på något sätt mjuka rundade ytor av det här polerade materialet, skulle man kunna säga att det är liksom genomgående i arkitekturen. Och man blandar runda former med raka linjer. Och det är väldigt ljust. Det är väldigt, inte bländande på något sätt, men allting, det känns väldigt modernt. Det känns väldigt, på ett sätt futuristiskt, men det syns ingen, alltså det är jag ser inga svävande fordon eller någonting sådant. Jag tror att jag är, eller det är inte meningen kanske att jag försöker att så här, ta mig hem. Eller jag försöker medvetet att hur ser det ut där jag bor och såna här saker. Men det är som att jag inte ska dit nu. Utan jag ska bara presentera det här utifrån det perspektivet som jag befinner mig i. Och jag ser inte så här, jag vet inte om jag ser några människor alls. Det är som att jag tillåts presentera det här utan interaktion, som en iakttagare. Och när jag tittar uppåt så är det som att som att den här arkitekturen på något sätt organiskt växer. Alltså den rör sig ju inte, utan det jag menar är att där vi i vårt samhälle bygger skyskrapor till exempel, raka rektanglar som sträcker sig upp i himlen, så är det som att här är nästan som att det är organisk arkitektur på höjden. Det är mer som att det sträcker sig uppåt, men som om de vilade på
på sluttningar. Alltså som att man har byggt de här, jag vill inte säga bostadshus för att jag vet inte riktigt vad det är. Det är nästan som, på ett sätt så påminner de om hobbitbyggnader, men de är i varierande storlek och det går inte riktigt att för mig att här utröna alltid någon så här tydlig ingång. Utan det är mer formen, att det är mjuka former som liksom nästan som trappor. Även då byggs på höjd, men absolut inte alls så högt som vi gör, utan det här är mer som att det skulle motsvara kanske 7-8. Men väldigt mjukt, det känns väldigt harmoniskt. Och det är väldigt avslappnande att titta på. Det är som att det är som att hela arkitekturen utstrålar kärlek. Det är som att hur jag än tittar på det så finns det ingenting som jag bara, även om jag inte förstår funktionen, så är det som att det finns ingenting som jag vill ifrågasätta i mig själv. Som att bara, varför har de gjort så där? Utan det är som att det är, jag återkommer till den här harmonin som jag upplevde i landskapet, att det är så otroligt harmoniskt. Och det är som att jag känner mig hållen av arkitekturen. Jag känner mig hållen av min upplevelse. En annan sak som jag reflekterar över är att jag vet inte vart ljuset kommer ifrån. Det här kan ju låta väldigt märkligt. Men det är som att allting är upplyst på ett väldigt naturligt sätt. Men jag ser inte ljuskällan. Jag ser inte. Det är som att himlen lyser, men jag ser inte någon sol. Jag ser inte någon koncentration utav ljus som vi gör. Utan det är som att ljuset jag kan inte beskriva det än att ljuset är. Det är ljust. Och det är ett väldigt behagligt ljus. Det är väldigt skönt. Det är som att ljuset också är en del i det harmoniska, i det som framhäver det vackra. Det är som att allting spelar som i en välstämd orkester. Där allting ackompanjerar det andra för att skapa en helhet av skönhet. Jag blir berörd. Någonting annat jag iakttar är att jag ser inga
inga växter, jag ser inga träd. Jag ser inte någonting. Nej, jag ser inga växter på det sättet. Det är som att det här området som jag befinner mig i nu är på något sätt medvetet. Alltså det är en medveten arkitektur. Det är som att här är det människoskapat, eller här är det utformat på ett sätt som, alltså med ett annat syfte. Det är som att det är som att man väljer att ha det rent. Man väljer att här presentera någonting annat, och av någon anledning så blandar man inte. Det är som att man uppnår perfektion i olika aspekter av det jag får till mig är att det här är polarisering, det här är polaritet. Att man upplever polaritet på det här sättet. Ja, det känns sant. Genom att så fokuserat skapa diversifierade miljöer. Som i detta fallet är det ju väldigt förädlat. Men ändå bygger det på naturliga principer. Mjuka former. På något sätt så finns det en organisk tanke bakom. Så naturen finns med, det naturliga finns med, fast här är den slät. Här är den förädlad in i minsta detalj. Så skulle man kunna uttrycka det. Och i landskapsområdet så är det istället naturens naturlighet som får blomma. Och i det släta, i det här arkitekturiska området så har man alltså dragit det är ju inte onaturligt. Det är förädlat. Man har tagit det förädlade inom ramen för arkitektur till sin yttersta gräns. Men det är som att den underliggande mallen för båda områdena ändå är densamma, och den bygger på harmoni. Den bygger på det är som att det finns en naturlig blueprint bakom, under. Jag är så tacksam att jag får uppleva det här. Det är som att fler detaljer presenterar sig ju mer jag befinner mig här.
får en känsla av att det är väldigt, väldigt bekvämt att leva här. Det kommer också till mig att det är som att det är en skyddsåtgärd från deras sida att skala bort saker för mig när jag besöker den här platsen. Det är som att det i deras realitet finns en mängd liv. Det är som att jag får se scenerna. Jag får se nästan som ett stilleben. Jag får se det där liv innefattas inom. Och då menar jag ju naturligtvis, alltså, natur är ju liv, men jag ser inga djur. Det mest levande jag har sett hittills är det forsande vattnet. Och jag ser inte några människor. Det är som att allt det här har skalats bort bara för att jag ska kunna ta in det är som att jag går in i en nästan som en sfär. En stor sfär. Och jag får titta på innehåll. Jag får befinna mig i sfären och se innehållet. Jag får se strukturen. Alltså jag får se det materiella. Jag får se Majan helt enkelt. Majan utan liv. Och det är som att det är som att jag behöver vänja mig. Och det är som att interaktionen, men det är som att mogenheten är inte där än. Det är så. Som att jag inte är mogen. Det är som att jag är fortfarande nyfiken för. Det känns också som att det är någonting från deras sida, att de inte kan släppa. De vill inte släppa på sig själva ännu, för att de vill ge mig tid. De vill ge mig. Det är som att det är en akklimatiseringsprocess. Där jag inte får. Hela deras upplevelse är inte tillgänglig för mig. Ännu kanske. Jag känner bara sån djup tacksamhet. Det är som att det är en annan person, vill jag säga, som jag också har mött tidigare. Som vill göra sig påmind, som vill komma fram och säga hej. Och den här personen har jag funnit ett namn på som jag tycker resonerar med, kanske mer med energin, eller om det är den här personens riktiga namn, det vet jag inte. Och det är Embla. Och till skillnad från Roja så nästan känns som en ambassadör, som en. Ja.
som en guide. Så känns Embla mycket mer busig. Embla känns som ett skogsväsen. Nej, det är inte rätt. Men det känns som hon har så här finurlig, väldigt, väldigt vaken, väldigt så här sprallig och väldigt som en ung, mycket yngre, mer möjligtvis som en tonåring, men tonåring, det är rätt. Hon är en tonåring. Men den stora skillnaden mot våra tonåringar, om man ser bara rent generellt beskriver dem, så är hon en tonåring som har fått hållas i och stöttas i sin utveckling. Hon är hel. Det finns inget undertryckt i den här människan, i den här varelsen. Utan det är fullt påslag. Fullt. Det är fullt. Alltså hon står i full blom. Och står ju... Alltså tänk dig en människa som inte är rädd för att vara den är till fullo. Och som sedan den föddes och har legat i sin mors mage har fått tagit del av en värld och en energi och en konditionering som enbart syftar till att lyfta. Enbart. Och där man formar stödprocesser, där man formar strukturen runt omkring runt det enda syfte att bidra till individens unika presentation. Och unikhet för dem handlar inte om, som det gör för många här hos oss, att vi ska utmärka oss genom att ha en så i ögonfallande frisyr som möjligt, eller att det är inte det som är unikhet i sin kärna, vare sig hos oss eller hos dem. Och hos dem existerar inte det. När människan och varelsen är unik och det finns en helt naturlig förståelse för det, där det är det naturliga perspektivet, så behöver du behöver inte längre utmärka dig genom din fysiska presentation, utan du utmärker dig genom att vara i din unikhet, genom att vara unik. För att du är unik.
Så Roja, jag upplever hennes presentation nästan som någon som koordinerar. Alltså om man tänker sig att man kom till en annan stat och man tar som hand av något, av en ambassadör för den staten. Så känns hon. Så här otroligt vis, otroligt i balans. Och Embla som är... Jag får så här glimtar av en hundvalp som bara är... Alltså naturligtvis så hon upplevs ju inte störande, men bara från det jag upplever nu oerhört inspirerande, oerhört fri. Fri är hon. Hon är fri. Hon är sig själv. Och hon är här för att utforska, för att aktivt ta del av sig själv och av livet omkring henne. Och både Roja och Embla, de är otroligt... Jag kan inte urskilja deras utseende, men jag får en djup känsla av kärlek. Det är som att ja, men de här går liksom inte... Det går inte att hysa något agg mot dem, eller... För att de är så fullkomligt naturliga. De är en sån naturlig representation av den de är. Och det finns en så här gudomlighet över dem. Man känner bara att wow. De bara är. Och de är den de är för att de är den de är. Och det är så här befriande och jättevackert. Jag överväldigas av sån här djup tacksamhet. Att jag blir visad det här, att jag får vara med om det här. Och även om jag inte interagerar med någon av dem, utan att det är som att jag får observera dem även här. Det är som att det är en akklimatiseringsprocess där jag får ta in de här aspekterna på ett sätt som är akklimatiserande.
Och det är som att jag känner hur mitt mind försöker att ta kontrollen och att den vill göra mig självmedveten, fast det går inte. Det är som att this is it. Det är som att kraften att kämpa mot inte riktigt finns där. Som att jag ger upp inför det här. Vi får se vart det här leder. Och att jag bara vill känna den djupaste kärlek för allt som jag är med om. Och jag kan känna hur jag blir skeptisk mot mig själv. Tänker att det här bara är hittepå. Att jag kommer bli dömd av er andra. Det kommer bli... Men det känns så rätt. Det känns ju så rätt. Det känns som att det är så mycket... Det finns så mycket djup här. Det finns så mycket mer information att ta del av. Eller så är det inte meningen. Jag har tillgång till så mycket information när jag inte går in i den här världen. Så det är som att den informationen behöver komma till ytan genom helt andra, mer medvetna kanaler i mig. Det kan mycket väl vara så att den sipprar igenom i mitt fullt vakna tillstånd. För det verkar så. Det verkar så. Och att det här är en presentation för mig att ännu mer stretcha. Kanske handlar det om att jag bara ska våga ge upp mina egna tankar om mig själv i det som jag upplever. Och i den informationen som jag presenterar. Jag känner att det får vara nog nu. Jag känner att det är klart nu för denna gången. Jag känner mig trött och analyserande. Det är som att mitt mind också behöver vänja sig. Det behöver vänja sig vid att släppa igenom saker på det här sättet utan att värdera, utan att analysera. Och det är som att det har kostat energi att trycka tillbaka den sidan. Den funktionen. Tack Roja. Tack Embla. Ja. Jag älskar er. Jag älskar mig själv. Jag älskar den här planeten vi bor på. Jag älskar oss människor. Vi har sån potential.
Och vi kan verkligen skapa paradiset på den här planeten. Och vi kan göra det nu. Vi behöver inget mer. Vi har allt. Tack älskade vänner för att ni är med. Och tack för er kärlek och öppenhet och er vilja att expandera. Och låt oss transformeras in i ett varande som är helt fantastiskt. Det vill jag.